Nu kanske någon tycker att jag är jättefintig, eller så är det någon som verkligen känner igen sig. Ja, nej, men nu börjar jag grina. Mina ben. Jag känner inte alls att det funkar. Så jag får... Ja, åh, vad roligt. Säg god morgon. God morgon, bloggen. Good morning. God morgon, Malte. Malte. God morgon. Och god morgon, Louis. Jag har att jag har den här. Åh gud, jaha. Ja, jättefin. Snygg som dig. Gracias. Och hjälp, Hullström. Snyggt. Om Lisa tappar bort mig på stan så ser hon, ropar hon, då kommer folk se att jag... Precis så. Det är som att... Det är typiskt barn Lisa redan. Vad? Tappar grejer hela tiden. Ja, ja. Det är inte så lätt alla gånger. Nej, jag skojar. Det är jättebakis. Inte jag. Kanske man inte får säga, då kanske man blir av med vården. Nej, men gud. De klipper dem bort det i så fall. Som vanligt känner jag bara att min hy inte mår bra. Men idag så ska jag ta ut mitt löshår. Och det är Max mamma som kommer göra det. Så vi ska dit. Och Max ska hjälpa hans pappa med lite bygggrejer. Så ja. Sen så är det liksom en härlig lördag som väntar. Jag är väldigt taggad. Men det ska bli skönt och få bort löshåret. Jag har ju haft i det nu lite, men först en lång period, sen tog jag ju bort det. Och sen satt jag i det igen. Men jag känner liksom att jag älskar ju egentligen att ha löshår, för jag känner mig så mycket finare och kan liksom fixa till på ett helt annat sätt. Men jag vill verkligen veta om jag kommer få liksom bra hår. Det här gravidhåret som folk pratar om. Så vi får väl se om det växer eller inte. Magen idag. Mamma har sovit här. Yes. Yes. Yes, box. All right. Oj, oj, oj. Wow, är det sol ute? Nej, du ska bara vara lite cool. Det är så söt. Nu sa jag att han såg ut som musen i... Men gud, vad heter filmen? Shrek. Eller det kanske inte är en mus. Men han har på sig några sådana. Den... Nej, men det är någon som är blind i Shrek. Ja, åh, fuck för den. Gracias, señor. Det känns som jag går runt och liksom kollar på min mage hela tiden. För jag blir alltid så chockad. Gång på gång över att den liksom verkligen börjar bli större. Gud, nu ska jag inte missa att sova. Hej! Så, nu är löshåret ute. Tycker du att det känns ändå... Alltså mitt hår har verkligen varit jättekort, men jag tycker ändå att det känns ganska tjockt och friskt. Nu har jag precis kommit hem. Jag valde att gå hem. Och det tog mig typ 45 minuter. Och jag har börjat få att liksom känns nästan som ett tryck neråt i magen. Och jag är så hungrig och gick in på en 7-Eleven och så hade de slut på korv. För jag bara kände att jag måste få i mig någonting. Bara av en sån liten sak. Alltså jag kände såhär, nej men nu börjar jag grina. Att de inte har korv.
För jag känner bara att jag är så hungrig och helt... Jag vet inte, jag känner mig jättetrött den här veckan. Alltså den här veckan har varit ganska jobbig på det sättet. Att jag känner mig så himla trött. Jag har börjat sova ganska dåligt. Det drar i min mage. Sammandragningar tror jag att jag har. Jag vet ju liksom inte hur det känns, men jag tror att det är det jag har. Det är som att det liksom bara krampar längst ner. Och sen är hon liksom, det känns som att när jag gick nu så är det som att varenda steg man tar blir liksom bara som att magen liksom dunsar ner. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Men jag tror att det här kan bli bättre av ett sånt här bälte som finns att köpa. Och magen liksom, den har ju växt på sig. Och jag märker också det när jag sover att det är liksom, det är som att jag måste lägga någonting under magen. Eller jag har fattat det nu, att jag måste ha någonting under magen. Så jag har faktiskt tagit upp min gravidkudde nu. Men för att, det, annars är det som att magen är rätt ut. Och inte har någonting att luta sig mot. Så då blir det också som att det drar. Ja, jag vet inte. Jag har känt mig väldigt gravid den här veckan helt enkelt. Men med det sagt så känner jag mig fortfarande väldigt rörlig. Jag har tränat på gymmet 3 gånger den här veckan. Gått långpromenad i början av veckan. Ja, nu också en långpromenad. Även fast det känns som att jag gick i slow motion så gick jag. Alltså så här, jag lyssnar ju på kroppen, absolut. Men jag känner också att man... Ja, men att jag fortfarande liksom kan utmana mig själv lite utan att det, alltså det är inte som att jag blir, alltså så länge det funkar liksom att jag fortfarande kan röra mig dagen efter och sådär, så känner jag att det jag gör är rätt, jag får ju mer energi sådär, men idag var lite kämpig promenad. Nu har jag duschat så jäkla skönt, första hårtvätten när man har tagit ut löshåret. Och vi har sovit. Så här är ju vilken lördag liksom. Sover. Alltså vi sover några timmar nu, klockan 20:07 på kvällen. Men jag, vet inte, jag känner mig bara så himla trött. Och jag har ju haft, alltså jag har ju varit förkyld, alltså för typ 3 veckor sedan, och min nästäppa släpper inte. Och jag har ju nästäppa också som ett symptom i min graviditeten, men då har jag köpt en nässpray för jag har inte kunnat andas ordentligt. Men jag kan inte sluta med det, så jag har kört med det längre än 10 dagar. Så nu gick jag in på apoteket och var så här, vad hjälp mig. Då fick jag den här, som typ bara är så här saltvatten spray. Känner inte alls att det funkar, så jag får panik. För att det känns som att jag inte kan andas, så jag försöker stå ut. Och det vill bara göra det. Och hoppas att det går över. Men till natten, usch. Alltså, jag har lite barn i nässpray kvar. Om det är så att det kaosar, då kommer jag ta det. För jag kan inte somna annars. Gillar du min gravidkudde? Den var godkänt. Hej! Dags att sova nu. Nej, oh. Ja, han blir sur när Malte kommer för nära. Oj. Men Louis. Du ser så oskyldig ut först. Och sen så kommer... Så kommer din arga sida fram. Det liksom blir lite fel här. God morgon. Klockan är inte mycket. 06:37 är klockan.
Och jag har sovit otroligt dåligt i natt igen. Min nässpray är slut, så jag är så täppt i näsan, så jag vaknade liksom av att jag inte kunde andas. Och den där nässprayen jag köpte igår, som var i saltvatten, funkar ju inte alls. Men ja, jag får väl se det som att det var en helvetesnatt och att jag förhoppningsvis blir bättre med, ja, med nässprayen då. Men, så jag låg vaken från typ 3 till 4:30. Försökte bara andas. Sen tappade jag det, eller tappade inte, men jag blev så här, jag orkar inte nu försöka igen, för att Malte väckte mig 05:50 av att han liksom höll på att busa i sängen. Han bara sprang runt och typ skällde för sig själv för att han höll på att busa, och sen ville gå ut. Tvättmaskinen är på, det är det som låter. Sorry. Och då kände jag bara, jag väckte Max. Och så hade jag bara, snälla, snälla, ta ut honom. Jag orkar inte. Så han tog ut honom. Men sen så kunde jag fortfarande inte andas. Så jag bara, så fuck den här natten. Förlåt, men alltså, jag bara orkar ingen mer. Gick upp. Men gud. Ångade ansiktet. Oj, vad var den låter. Ja. Så, nej, men jag gick upp, ångade ansiktet, för det ska tydligen göra att det släpper. Och det gjorde faktiskt det. Och sen har jag snytit mig som en galning för att få ut allting. Jag förstår inte varför jag är så täppt och varför jag är så snorig fortfarande. Så jag var sjuk för typ en månad sedan. Louis. Varsågoda. Lite grann. Och jag tänkte visa. Jag har fått ganska mycket celluliter sen jag blev gravid. Och i början var det här sjukt jobbigt för mig. Jag hade ju liksom innan graviditeten så hade jag gått upp en del i vikt. Jag hade lite problem med sköldkörteln och så vidare. Men jag hade inte så här mycket celluliter som jag har fått nu. Det är mycket vätska och allt. Jag har bristningar också. Ingenting på magen än. Det kan komma. Men jag tänkte att eftersom jag har tyckt att det är lite jobbigt, att det är bra att visa ifall det är någon mer där som också tycker det är jobbigt. Och sen så kan folk ha mer eller mindre av olika saker, men jag tror att alla kan känna igen sig i att kroppen förändras och det kan kännas sjukt jobbigt. Men också så här, när jag ser saker på andra så tänker inte ens jag på det. Mina vänner som har varit gravida liksom, som visar sina bristningar, och man kan ha bristningar fast man inte har varit gravid, herregud. Men det är ingenting jag tänker på överhuvudtaget. Jag har jättemycket bristningar på brösten, men det blir lite konstigt om jag visar det. Men ja, de finns där. Gud, nu får ni typ en liten naken chock nästan när jag står här. Men här kan ni se mina ben.
i det här ljuset så, hej, ja, i det här ljuset så tror jag att man ser också, liksom, ja men, att ni kan ändå se dem. Så där ser det ut. Bristningar här vid höften. Ja, det är liksom mycket, alltså det känns ju verkligen som att det är så mycket vätska i benen just. Så ja, jag har även fått bristningar på insida lår. Gud, det känns verkligen som att jag måste sätta på mig shorts om jag ska visa det. Annars kommer det liksom, det blir lite too much, känner jag. Här har vi mina finaste shorts. Det var lite svårt för er att se mina bristningar på insida lår. Jag har fått den här lilla, vad heter det? Hormonranden, I guess. Och ja, det är bristningar här. Där kan ni se. Ja, så ser det ut. Det här är ju liksom, alltså hur normalt som helst, men när det är på en själv så känns det så himla jobbigt ibland. Alltså vissa dagar så mår jag jättedåligt över hur kroppen liksom förändras. Men det känns som att nu på senaste tiden så har jag landat i att min kropp gör det den ska göra för att hon ska må bra. Och liksom, ja men viktuppgång, ja, jag tänker inte säga en exakt siffra, men tvåsiffrigt har jag gått upp. Det är, alltså allting är ju väldigt individuellt liksom. Och ja, magen är här och alltså ett tag kände jag bara så här, allting är liksom, det är bara mycket överallt tyckte jag. Men ja, magen kanske, jag vet inte, den kanske är lite större än snittet, men man får inte glömma att jag är 1,52 cm lång. Det är liksom, det finns inte jättemycket plats för henne att ta vägen. Oh, gud, ja, ni hör ju hur anfått man blir nu. Men ja, jag vill i alla fall visa det. Nu kanske någon tycker att jag är jättefjantig, eller så är det någon som verkligen känner igen sig. Men ja, jag ville visa och dela med mig av mina tankar kring det här. Men det vi alla gravida ändå ska komma ihåg, det är att kroppen gör det den ska. Nu är vi hemma hos mamma, eller inte hemma hos mamma, men vi lämnar hundarna hemma hos mamma. Ska vi umgås lite med henne idag. Vi hann precis med tåget, alltså det var kort tåg. Och så stod det att den skulle komma om en minut. Och vi sprang, alltså åh! När jag kom in på tåget, jag trodde att jag skulle typ svimma. Alltså folk tittade på mig för att jag, alltså det typ tjöts när jag andades. Men det var liksom, jag sprang, höll i Louis, väskan, och så bara känner man sig lite tung liksom. Jag berättade ju där igår att liksom trycket neråt. Och så har jag på mig typ en stor tröja, så känns som att folk inte heller ser. Och då blir det också så här, jag har inte bara skitdålig kondis. Utan det är liksom av andra anledningar som jag fan tappar andan. Kommer man hem. Mamma har köpt en tidning med mig. Fint. Oh my god. Hur många är det? 100 stycken. Åh, herregud. Thank you.
Jag ser att jag har lampa. Jag sa att ljuset var skitdåligt och jag kände mig verkligen inte så fin när jag såg mig själv här. Men det får vara skit i den här lampan. Nej, men nu, vad sa du, klockan var 10? Mm. Ja, nu är klockan 10. Och jag fattar inte hur jag har kunnat hålla mig vaken så här länge. Jag hoppas att jag bara somnar som en stock i natt. Gud, det blir bara värre och värre ljus för varje sekund som går. Det är okej. Mm, det är för att tvn ändras. Men tack för att ni har kollat på den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte att det varit roligt att hänga med oss. På en, ja, under en helg som vi har faktiskt inte gjort särskilt mycket. Var jag med? Någonting? Du har varit med, såklart. Jag behövde verkligen få vila mer för att min kropp skrek efter vila. Och det gör den också, känns som. Gud, jag babblar på. Herre jösses. Men tack i alla fall för att ni har tittat. Och nu säger vi godnatt. Puss och kram, vi ses i nästa video.